Hej hej allihopa, välkomna till min kanal. Mitt namn är Jumbo Mail och välkomna tillbaka till lite mera Subnautica på min lilla YouTube-kanal. Okej, där var vi helt mätta verkar det som. Välkommen till Subnautica Below Zero, rättare sagt. Och i förra videon så var vi i den här Sanctuaryt. På rätt tecken, uttal. Hej pingvin! Jag har sett kommentarer på att jag ska se om jag kan klappa er. Vart på vägen? Jag är ganska så säker på att jag kan klappa er. Jag är ganska så säker på att jag kan göra någonting med er. Jag kan inte skanna er va? Okej, då hoppar du upp. Kan vi komma upp här på? Undrar om vi verkligen kan komma upp här på. Om vi tar fart här nere och så försöker vi simma rätt upp mot ytan. Jo, vi kunde komma upp. Men... vänta! Vad var det? Va? Okej, vi kunde plocka upp pingviner! Jag trodde inte vi kunde plocka upp pingviner faktiskt. Det är därför inte jag har testat det innan. Okej, så det verkar som att vi kan plocka upp små pingviner. Vi ska se här. Kan vi komma upp här igen? Kom igen, upp. Kom igen. Måste vi ta fart? Det känns inte som att vi hoppar upp här precis. Hur kom jag upp första gången? Hur svårt ska det här vara? Så, vi är uppe ja. Kan vi också... okej, vi kan stå på er. Men... jag har... alltså, jag har sett kommentarer jag fått på videos också där folk har skrivit att du ska hoppa upp på dem så kan de skjuta i vägen. Jag ser inte att de skjuter i vägen. Måste man vara på en pingvin då kanske som hoppar i vattnet förresten? Är det då man blir ivägskjuten? Du vill inte ner i vattnet. Du pekar däråt. Hur som helst i alla fall. Strunt samma. I förra videon. Så slutade det ju med att vi fick ett supply drop. Fick vi det de ville att vi skulle lämna lite DNA. Eller prover. Nu har jag lite dålig koll på vilken av alla de här markörerna. Som är den här saken där de vill vi skulle lämna prover. Är det här i kanske? Bioscanner. Är det den de vill vi ska använda då? Ja, det är den. Det är bioscanner. Sam, I've got the sample. Looks normal. Okay, good. Send it up ASAP. The cargo rocket should be on your HUD. Will do. Signal location uploaded to PDA. Så nu tror jag att vi har fått, just det, nu har vi fått koordinaterna till den raketen som vi var och tittade på i för ett par videosen. Men, jag tror att vi ska se om vi inte kan ta och göra en repair-tod innan vi sticker till den raketen. I och med att vi har sulfur nu också. Ska vi göra det? Jag tror vi har allting som vi behöver för att göra just den här repair-toden. Silikorabber och sulfor, så tror jag det var även var titan också, att det minns helt fel. Och den gör vi där. För det såg faktiskt ut när vi var vid raketen att den var trasig. Raket, 600 meter bort. Får vi ta lite stund innan vi kommer dit? Förhoppningsvis ska vi hitta något annat roligt på vägen. Bland annat faktiskt när vi var borta i den här raketbiomen sist, eller raketbiomen där vi hade det här huset på ön. Så hittade jag faktiskt även fragment där borta som vi inte har plockat upp än. Gjorde jag. Jag ville inte plocka upp de fragmenten i och med att jag inte spelade in då. Så det finns mer saker som vi kan bygga i spelet. Som vi inte har gjort än. Tänk om vi åker längs med botten här så kanske vi hittar någonting. Limestone.
du en bordshark? Är du något annat? Du ser ut som du var väldigt röd. Det är väl inte bordshark, va? Det var nog röd bara för att vi var nära där, antar jag. Vi tar och sticker mot den här biomen i alla fall. Ska vi se om vi kan hitta lite något fragment på vägen. Där har vi ett annat fragment. Där är någonting som jag har hittat innan, som sagt. Bara att jag inte har skannat det i och med att jag inte spelat in. Vi har static rifle har vi också. Vi behöver en till sån fragment också för att kunna bygga en sån rackare. Kan vi ha sån tur att vi hittar en här direkt? Då har vi ett till fragment. Så där. Så, då kan vi även göra ett sånt gevär nu. Vilket känns riktigt skönt att kanske ha någonting att kunna försvara sig med. Tycker Jumbo. Nu ska vi se, nu är vi på den här ön i alla fall, den här raketen här. Att vi ser ett fel så fick vi väl nästan springa runt hela ön sist när vi var här för att komma till den här raketen. Frågan är om det är någonting som man då ser upp i basen nu. Eftersom att det är storylinen vi följer nu. Sist vi var så följde vi ju storylinen ju. Vi bara kommer ju till det här stället helt random. Där uppe är raketen i alla fall. Så mycket kommer jag ihåg. Det är inte mycket jag kommer ihåg, men det kommer jag ihåg. Okej. Okay. Kan vi gå runt åt här ja. Här har vi en liten cave. Med lite blommor. Så titta till höger och vänster. Vi ska se, kommer vi upp till raketen direkt härifrån eller kommer vi upp till huset? Vi kommer upp till huset ser det ut som. Men jag tror vi går in i huset igen och tittar i och med att vi sagt vi är här nu när vi fått koordinaterna från storylinen. Jag tänkte om det kommer hit någon PDA eller någonting i det här huset. Jag kan även ta och göra en kaffe när vi ändå är här. Den här skåpen gick väl inte öppna, va? Varför får vi kolla det här sist? För det är ingenting som vi har missat att scanna av. Och okej, okay, vi fick kaffet i vårt inventory nu. Även att vi vill vara långt ifrån. Kan vi ta en till? Varför med kaffet gjorde bara så att vi blev varmare? Ja, både hit och gick upp. Jag sitter ute och var någonting här inne. Och det är väl ingen i de här lådorna heller, va? Nej, sitt utan det. Var det här uppåt raketen var? Det känns som att det borde vara här uppe. Där har vi raketen. Och om vi tittar det här borta. Så var väl den grasig. Rocket need repair. Det är där uppe som vi vet att vi behöver repair tool här. Hoppningsvis. Vi kunde laga den. Tur att det var så. Så tittade jag bara chansade. Okej, okay, där är den lagad. Ska vi skicka in de här proverna här nu då? Bioscan sample. Det är den där rackan då. Så. Hur sen? Ska vi skicka ner med något annat roligt? Ska vi skicka med titanium? Ja, det är nog det jag vill skicka iväg. sen går vi hit bort och då står det launch rocket. Ah, det måste också lagas. Är det mer saker här som behöver lagas då? Kan vi ändå ta oss där runt. Den här armen exempelvis. Nej, den verkar vara hel. Då provar vi också om vi kan ta och skicka iväg den här nu. Go. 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 Okej, nu händer det saker. Don't mind me. Frågan är för att vi kommer få svar på de där proverna direkt. Understood. If anything's wrong, we'll come get you. Hey, why not take a couple days R&R up here anyway? Why don't you take a jaunt down here? Go
Remind yourself that life comes in colors besides white, off-white, and gray. And temperatures below zero? No thanks. But speaking of freezing to death, if you're staying on the ice, you'll need transport. You're trusting me with a snow fox? If I can find a version of the truth that authorizes it. You're amazing. If you're listening, Altera, she's amazing. Promote this person. Sorry, you're breaking up. Love you! Now what? Tyder det där att ni kommer få nya koordinater? Eller? Ser ingenting som är... Stod det? Sa de inte någonting om något fordon eller någonting? Snowfox? Payload inbound, Vespa. Understood. If anything's wrong, we'll come get you. Men det var inget uppe vid huset va? Hey, why not take a couple days R&R up here anyway? Why don't you take a jaunt down here? Remind yourself that life comes in colors besides white, off-white, and gray. And temperatures below zero? No thanks. But speaking of freezing to death, if you're staying on the ice, you'll need transport. You're trusting me with a snow fox? If I can find a version of the truth that authorizes it. You're amazing. If you're listening, Altera, she's amazing. Aha. Promote this person. Sorry, you're breaking up. Love you! Det är inte säkert att vi kommer få ett fordon. Now what? Så jag antar att vi bara kan vänta nu. På dem där uppe som vi tittar på. Det är inte det så mycket annat vi kan göra faktiskt. Det känns inte sådär. Mer. En. Vi kan bygga en bas känns det som. Det finns. Jag har med ett kit, det är lugnt. Jumbo fixar. Nej, så. Ingenting har hänt. Vi kan kolla lite mer i havet också. För vi har inte kollat så mycket runt den här ön. Vad som existerar. Där borta har vi en till ö. Vi tar och sticker däråt, tycker jag. För jag antar att vi bara ska vänta som sagt på att vi får svar på de där proverna. Okej, det blev isblott där nu istället. You lied to your master. Oh, hi. Yeah, Altera was listening. I covered our ass. And she's my sister, not my master. You do not trust your sister. Are you... Can you read my thoughts? Do humans think? Listen, I am thrilled to meet you and I would love to help you, but you need to get out of my head. If you will not return me, you must release me to another vessel. Love it. How? I am uncertain. Your brain is restricted. I will inform you when I process the data. I'll keep Altera off our backs till then. You were more polite when we met. Yeah. Process that. I will try. Han verkar inte riktigt glad i alla fall på oss. Men det här tycker jag ser ut som är en annan biom som vi inte har varit i. Okej! Okay. Annat ljud här! Men, finns det andra stuff här nere? Är frågan. Är det där vanlig kristall? Eller kvarts menar. Det var vanlig kvarts. Vad är det där för någonting? Table coral. Okej, okay, det har vi också fått tatt innan. Men det är lite annan musik här faktiskt. Ser inga direkt bara. Åh, jag fick rupi. Vi tar upp den. Då tar vi och sticker upp, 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 upp. Vi måste ha syra. Det känns som att vi är rätt så långt ner. Vi är under 200, eller över 200 meter under ytan här. Ska vi se om vi kan hitta något mer roligt där nere. Vänta, det är ju så små öar här i vattnet ju. De missade jag helt faktiskt. Jag tänkte säga att det var som isblock på ytan.
Det här är så jättestora näckrosor ju. Är det någon stuff på de här? Nej. Jag letar efter... Hej Stalker! Jag visste inte ens att du var med i det här spelet. Men i och med att vi är på samma planet som innan så bör du ju tekniskt vara med. När jag tänker efter. Hej Stalker! vi tar och hämtar lite min sö, så tar vi och sticker ner igen, gör vi. Det är rätt igen. Jag har sagt, vill hitta mer fragment, saker som vi kan göra. Jag vet inte, vi kanske redan har hittat alla fragment så vi inte kan hitta mer. Men som sagt, letar vi inte så kommer vi aldrig få svar på det. Förresten, är det här rätt ställe att vara på den här mörk, när jag tänker efter? Vi ser inte jättemycket här nere. Jag har ett extra batteri, jag vet det. Eller hur? Visst har jag ett extra batteri? Har jag inte ett extra batteri? Jo. Varför kan jag inte... Varför kan jag inte byta batteri för? Kan vi försöka ta oss upp igen? Vad är det för någonting? Är inte det där vana piper? Har jag inte skannat dem innan? Ta lite tid för oss att ta oss upp i alla fall. Shit, vi är jättelångt bort ifrån där vi buggade ju. Det hade jag tänkt på först nu. Det känns som att jag har lyckats få upp någon slags... meny där nere som gör att jag inte kan byta batteri. Det är Sea Glide. Det är ju ett LXS-spel också som man kanske... Jag inte skulle bli jätteförvånad heller att vi inte kan göra allting alltid. Men vi har ett fullt batteri, har vi. Contractor Goodall, come in. Why are you being cute? I have the CEO on the line. Oh. Goodall, this biosample you sent us, it bears no resemblance to your biometrics. I think... And the alien facility, it spoke your name? That's... What is happening down there, Goodall? I would ask your colleague, only he disappeared. Silence! Where is the other one? Here, sir. If you mean to make Vice President manage your people. Yes, sir. What is this, Pierre Queen? I said Seigneur. Sir, if I could just... He's gone. Sam, I'm sorry. I've been stuck in middle management since I graduated. I know. I'll try harder. I have to go. Det är ingen som är glad på oss. Vi har inte gjort någonting rätt, känns det som. Men, fick vi någon snowfox någonstans? Verkar inte sådär. Jag antar att det är Altera faktiskt. Men som sagt, det känns som att vi är fast i en bugg också samtidigt. Men, hörde ni? I och med att det är mörkt och i och med att vi inte har någon Sea Glider med batteri. Och det var ju det enda lyset vi hade. Så tror jag helt enkelt att det här får vara slutet på det här avsnittet. Jag tror inte vi kommer mycket, mycket längre. Faktiskt. Men i alla fall, jag säger så vanligt att gilla, kommentera och prenumerera om ni vill mer utav mig, Jumbo-Me. Sen vill jag passa på att tacka alla som har tittat på den här lilla videon. Och så hoppas jag att vi syns igen i en annan video en annan gång. Hej då! Vänta!
får ett till supply drop. Men det tror jag vi kollar in i nästa video. Hej då.